Hej och välkommen! Om du är högkänslig eller känner någon som är högkänslig så är detta ett jättefint tillfälle för er att delta på det webbinarium som jag ska hålla. Hur du går från högkänslighet till att vila i dina energier. Högkänslighet kan skapa symptom som trötthet, känslighet, svårt att fokusera, att vara asocial, med mera. Men det där är bara symptom på att du är i obalans i dina vitala energier eller i underskott utav dem. Så det är inget permanent sinnestillstånd som du behöver acceptera. Och det finfina är att du kan göra någonting åt det. Under webbinariet kommer du få reda på vilka beteenden det är som skapar de här symptomerna. Och du kommer få tips, tricks och idéer på hur du laddar dina energier och hur du bibehåller och använder dig utav dem. Och du kommer också få kunskaper om hur du skapar den här energinivån som gör att du vilar i dig, att du har kraft och energi, du har nyfikenhet och mod på livet. Du, när du är grundessensen av din energi, din superkraft och själ. Jag glädjer mig till att dela med mig av mina 18 års erfarenhet i att hjälpa HSP-personer. Och jag får tilliten att följa och stödja flera tusentals människor. Så att jag vet vad som fungerar och vad som inte fungerar. Och vad som är gamla kunskaper och beteenden. Och vad som vill hjälpa dig i den situationen som du befinner dig i. Om du vill delta, klicka på länken för att anmäla dig. Om du vill hjälpa andra högkänsliga att gå från högkänslighetens brus och trötthet till att vara intuitiv, kraftfull och energifylld. Ja, men dela då gärna inlägget och sprid den här möjligheten och kunskapen. Och ljusa tankar till dig tills vi ses igen. Ha det så bra. Hej då!